John i framförsyna seniorklasser. Från in i kassen, Robin Eriksson Storgårds motorklubb, Fanny Blänker från Mikro BSK. Anders Norberg från Freds MS, Viktor Resare på Kopparberg och Tipsutjältarna. Och längst ut hade vi Jerröjan Eriksson ifrån ska vi kolla på det där Kusthild Skoga motorklubb. Vi kommer att köra fram med skriven klass och bak och skriven klass i seniorklassen idag. Det är dagklass och seniorklass. Kommer upp, race-skylten är klar. E3 blir. Och här har vi utlaget för starten. När man går in här har vi alltså inledningen Robin Krimkjell Eriksson, företag Viktor Resare. Krimkjell Eriksson är en faktiskt en av mina gamla bilar som jag hade under 2009-2010, så det är farten. Leder den alltså. Upp på nästa månad. Inledningen alltså Robin Krimkjell Eriksson. Tredje plats igen. Ledningen fortfarande Robert Krimkjell Eriksson. Och på sista varvet Robert Krimkjell Eriksson i ledningen. Jag har också problemet till något av våra 900. Resare, han tar en bal och max upp. Och röjterna var också problemet. Och det var det när Jerröjan Eriksson också kommer och han passerar. Röjterna är på fjärdeplatsen. In i mål så ser Robin Krimkjell Eriksson. Då Viktor Resare, Fanny Blänker på en tredje plats. Jerröjan Eriksson och Anders Norberg. Faktiskt in i sista hårdåren. Och Jerry Eriksson går just en hårdning där. Kommer nästan på lite snabb. Det verkar för Ronken har större problem än Jerry har. Jerry mål på en fjärde plats. Och Ronken står på en 5.